Jaha, nu ska vi köpa lite skumpa till vindarna i internmatchen. 20 spänn för en flaska, det var bra. Det är jättegod också. Hallå. Presentera en Berglund. Kan man inte eller? Ja. Det är nog promotion. Yes, fika då. Det är jävligt god tror jag. Det ser kittlar i munnen. Bra. Så måste vi hitta en visselpipa också. Jag känt. Vi hoppas att det inte möter någon. Försvinner hela överraskningen. Här har ni lite mer exklusiva. Ja. Ja, då är skumpan kira. Det är bara vinsten som återstår. Men den är lätt mer lättplockad än vad det var att köpa de här, ska jag lova. Vinsten i internmatchen. Domare jävel. Berglund ska vara domare. Utan visselpipa nu. Håll uttrycket och sporta för. Det blir väl samma... Jag såg det samma där. Duktiga dömning som förra året. Ja. Men i år ska jag höras. Det blev lite ändringar som förra träningsdagen. Skulle jag på att råka döma straff, då blir det straff. Vad håller du i? Och jag kan ju också tillägga så att har spelarna bra minuter. Det är mycket bra. Kan du ha en snus? Det är mitt snus.